Morän kan betyda två olika saker. Dels är det en jordart och dels är morän en slags formation som inlandsisen skapat. I Kvarkens skärgård kan du bland annat se De Geer-moräner, uppkallade efter geologen Gerard De Geer. De Geer-moräner bildades vid inlandsisens kant. Strömmar under isen transporterade stenblock, grus och sand mot kanten. Där samlades materialet i långa strängar, så kallade moränryggar. När isen smälte eller flyttade sig, eller när ett stort isblock lossnade, började nästa De Geer-morän bildas. De Geer-moräner ligger med 50-200 meters mellanrum. De är ofta upp till 1 kilometer långa och 2-5 meter högre än det omgivande landskapet. I och med landhöjningen stiger De Geer-morännerna över vattenytan. Vågorna spolar bort sand och grus så att block och stenar kommer fram. Det finare materialet samlas istället i sänkorna mellan moränryggarna. I den grunda skärgården i Kvarken syns De Geer-morännerna särskilt tydligt. Långa, parallella landtungor breder ut sig på rad i kustlandskapet. Det är vackert, men förrädiskt. För båtfolket gäller att ha koll på vad som finns under ytan.